Thomas Rosenberg nummer 31. Så håller ett öga på de där grabbarna. Men det är fler som vill... Poängen, en 5-poängare har Erik Nilsson. Ja, då ska vi se. Vi snackar alltså hit nummer 11. Intervjuade du Thomas Rosenberg också. Han är precis plockat fram. Gjorde en snygg körning, men här kommer det bli åka. Och Tobias Nordin tar alternativspåret på en gång. Gjorde han också förra gången tidigt. Det kan vara smart att göra den. Thomas Rosenberg snabb med sin samarbete förut. Oj, där är någon som är på något däck och det kommer att rulla något däck här nerför, men jag tror att de klarar sig. Men de verkar i alla fall rulla iväg åt rätt håll så att de inte blir i vägen av. Thomas Rosenberg på väg in i alternativspåret. Jag tror att Thomas kommer gå in nu. Det är Nordins-grabben där som är... Tobias Nordin. Ska se hur det går här nu. För Tobias har tagit... Och Rosenberg klarar upp det där som är så gud. Lars Isaksson och Anton Rako. Här kommer Thomas Rosenberg igen då och går i mål och tar en tid. Bra kört också nummer 8, Tobias.